lite jobbiga. Men jag gör inte det längre. Om jag är 10 år kommer jag sluta med blodprov. Det var
Christer kommer tillbaka. Och här är jänken. Vatten. Och vi, var gick vi? Vi måste vara hemma. Jag tror det är drömmen. Hur gick vi? Filip, kom!
vi där borta i skogen igen. Och jag ser han. Kon! Kon, vad gör du här? Det är mitt hem.